And I think to myself, what a wonderful world. Idag är det jag som håller i vloggen. Nej, det är inte. Idag så är vi på en sightseeing bus. Finally. Här på första stoppet, så vi har inte åkt någonstans ännu. Men det är väldigt stort, väldigt fint åt det här hållet. Fast det var mysigt här. Jag kommer kanske. Och så har vi köpt frukost, så vi äter på bussen. Lite blandat där. Lite godis, lite här. Mozzarella-macka. Typ. Knapplig grej. Vi tror att det här är lite fancy-pancy-gatan. Det verkar som det. Mm. Det är en stor gata med märken som vi inte har råd med. Men det är kul att se. Väldigt fina hus. What a wonderful world. I typ... Den gången. Åh, som så här. Vad här? Jag... hjälp att lyssna när de pratar i hörlurarna, men alltså, man ska lyssna och sen får vi kolla och så ser de bara, och sen till höger så kommer de ner och så har ni en byggnad och då har den, var den liksom där borta, så då blir det lite att de kommer lite för sent eller för tidigt, ja. Men det är helt slut. What a wonderful world. Bussresan avklarad. Ja. Mm. Jag tyckte att den var väldigt, det var väldigt, det var värt att vi åkte den. Mm. Ja. För att man fick ändå se så himla mycket. Ja, man fick en helt annan bild. Ja. Nu är vi på väg mot en stor affär. Och där är Urban Outfitters. Ja, jag såg det. Här skulle man vara en skoaffär. Som Maja skulle kolla på ett par skor och jag skulle också vilja hitta ett par Vans Old School, men vi får se. Det är väldigt, väldigt fint här. Och det är massa så här lyxiga affärer. Som, ja men det var Gucci, Tommy Hilfiger, Prada, Chanel, just det. Ja. Och sen så här framme är det lite, lite mera, ja, H&M och så typ Forever 21. Där står det the shoe store, eller vad står det? Ja. När vi åkte här med turistbussen så sa jag, åh, kolla vilken fin kyrka!
syfta på den. Och säger ni bara, åh gulla, forever 21. Är ni med då? Vi var och käka på Kina restaurang så fick vi här lite lyckokakor. Ska vi se om den kan fokusera. Your example will inspire others. Clara? Be an alert for a new opportunity. Fast det lät bättre på tyska. Ja. The one you love will give you a delightful surprise. Ooh! Don't be afraid, but you're a ragu. Doors will be opening for you in many, vad säger man, areas of your life. Oh. Nu har vi cirka 4 timmar kvar här, så nu ska vi åka hem till Klara. Och så ska vi gå till en park. Sluta med ditt huvud, raccoon. Det är raccoon, ray! Hur är det? Hur är det? Färbelin. Säg nu, du är en riktig poddbilskalle. Maja, du är en riktig onkel Toms hudde, du. Klara. Du är en krummelanke, du. Nollen. Jag är nollen, då. Nollen, då. Vad är det fan i mig? Get over it. Är det inte jättekul? Hade du kunnat åka gratis att köra tiden? Ja, om du hade varit busig. Ja, men det blir stoppade. Desto jobbigare att bli stoppad om det är så. Men man skulle kunna ha gjort det. Signe har shoppat. Spenderat sina pengar. Jag tror att jag har spenderat mest, alltså. Ja, det tror jag. Vet du vilket nummer det är? Ja. Då ser jag. Lilla bena. Alltid. Men vet du hur goda de är? Jag tror jag också vill ha. Men där fick jag lite extra. Det där som där. En korv. Nej, gubbe. Var? Klara, var är det? Jaha, oj. Har du köpt den? Så? Nej. Äsch, nu kommer tåget. Jag skulle vilja ha en Jo, men om du betalar mig så kan du få halva. Okej. Okay. Vad har du i din ficka? Vad har du i din... Okej. Vad är du? Ja, det är en plåst. Det är lite svåra på. Ja. Ja, faktiskt. Oj, guys. Här måste ni sätta er. Ja, här är vi då i naturen, Signe. Nu lägger du in där. Jag ska lägga in den här också, okej. Där. Titta, var kan de gå nu liksom? De är fina. Kommer de hit så dör. Jag dör på riktigt. Men hörru du, var inte du som ville ha en hund? Jo, men jag har en liten hund. Här står de, knatte, fnatte och chatte. Jag sitter de där. Va? Oh, she saw me. Här ser vi då stället där Klara och Hanna brukar gå med sina färgburkar. We're just kidding, mom. Put me. Jag kan köra med min mobilkamera. Hallå där, prinsessan. Welcome to my castle. Ja, jättebra. Nu ser man med mig underifrån. Åh, vi är en snus. Okej, var ska vi gå nu då? Men sluta! Vad ser vi här då, väl? Här har vi en klassisk graffiti. Ljusblå kulört med en bakgrund av svart. Ljusblå kulört! Här har vi lila färgad silver. Brun. Är det golden hour? Och det är ganska... Det är något som... Vad gör I can't take you right now, I'm in the middle of a class here. Det är något som är otroligt sällsynt. Klara är en äkta graffiti. Hon är en graffiti. Det är det som jag sa. Du må inte röra henne, för det är sån prestigefylld
Vad heter det? Vad Frans. Kallar vi det? Frans. Åh, nej, du blir jätteblå, du blir jätteblå! Åh! Det är bara som man mjällar. Jag mjällar. Det är livet för att vara en graffiti skulptur. Mål är över. Det silver man... silverlilla blågur. Får inte göra det. Här är antikrundan. Man målar inte över. Du får inte ha bort det. Ja, men tror du det här ja, men tror du inte? Varför har man byggt en himla scen här? Ja, men tror du just den här är speciell? Ja, men varför ska du stå och skraka av färgen? Bönhållning. Vad säger antikrundan om det här då? Äkta sitt hål. Ska vi ta det på norsk då? Mm. Ja. Det är ett urskarvet höl från Berlinkörtarna. De dras till mitten. De vill helst sitta mitt i prick. Men nu är det här problemet att hade hålet varit här, mitt i mitten, då hade det varit värt så mycket mer. Nu är det liksom, du ser ju själv, det är inte i mitten. Det är lite åt väst. Då kan man lika gärna se det som ett täljhål som någon har täljt, så det är inget att ha. Ja, men är det det jag tror? Är det en brunebit? Den brune lune? Det är det! Den är vass också, den är skarp i hörnet. Och här ser jag att det är ett par. Det är ett par, då är det... Jag vågar inte gissa vad det kostar, ja, men... Vad är det för? Vi lämnar det på plats. För det här, det kan man inte ta med. Nu ska vi se vad jag tog. Den lå där, och den här lilla killen där. Nej, sån. Nu låter vi det vara där det hör hemma. Så drar vi vidare. And here we are in the natural habitat of Germany. Filthy, a man. He's a man and he has a newspaper and he's thinking so much he's green. He's thinking very much. And let's go. Det är skräck. Vet du det? Nej väl. Declaration of Independence. Är den här? It was a man and it was a man and it was a murder. The one man. Kaka det här med. Varför hänger du inte med på? Vi ska köra. Okej, okay, vi kör. Okej. Here. Yeah, it happened. It was a man, and it was not a man, and it was a murder. And I'm innocent, and I'm just innocent. Yeah, it was happening. And here we are, continuing our travel in the German country. And now we're going to go to a nature report from our Norwegian scientist, Per. Sjorde nu, sa han där uppe, och det är det klassiska uttrycket för den här platsen. Sjorde nu, kan man säga. Man kan säga sjordelaj och sjorde. Men han valde. Hon väljer hodeladi. Det, jag kan inte rekommendera det. Kan men vi fortsätter en hodan när de gör sådär? Ska jag berätta lite förgrundshistoria. Så här i förgrunden har vi en trefotad gulflött. Så hade det varit vår kväll här, då hade du kunnat ta med lite fika. Nu är det inte fryst så mycket. I found something very, very rare. Very, very rare. It is this bump tree. It's bumps all over it. It's called the acne tree or the cyst tree. What do our Norwegian scientists have to say about it? About that? Ska jag speak English med dig? With you? Det blir fel i mitt huvud. Jag tar det på norsk. Ja. Du kan förstå det. Jag kan. Vad sa hon? Det här är ett typiskt... Knysselträ. Ja. Knysselbilleträ. Knysbletträ. Knysbletträ. Det här är egentligen gamla äpplen som... En gång har de trillat ner och ruttnat fast här. Så nu tror folk att det faktiskt är själva vid stammen. Att det är sällsynt, men det är bara gamla äpplen. Det är bara gamla äpplen. Det är inget annat. Ja. Behöver inte vara rädd. Jag är också norsk. Ja. Vad blir det? Nej, in
Så kallar det platt lammöra. Platt lammöra. Nej. But it doesn't look to be so comfortable. Kan man åka pulka här? Nej. Det är så fint att alla träd har murgröna på sig här, tycker jag. Ja. There are very many trees here that are very bushy. But this one is totally smooth. Höger, vänster, klar. Barkrok. Jag skojar. Om man gör på det. Jag skojar. Ja, eller. Kolla vilken gullig. Jag vill ha en sån här. Vad fina. Och bra, nej. Vad var det här, Clara? Det var en second hand butik där man väger det man köper. En kilopris på dessa grejer. Jaha. Fett kul. Vad rolig grej. Det är ju en second hand butik där man väger. Va? Ja, det är inte där de väntar på. Nej, det är också. Are you kidding me? Och de har öppet till 8. Ja, såg det. Jag ska åka skidor så vill jag ha den här. Alltså jag skojar inte. Jag nej, ja. You might be laughing. Vi sover den här va? Då ska du ha såna här tofflor med fluff också. Ja, fan, ja. Där jag hittar balklänningarna här. Ja, ska vi se vad. Kom på bal. För PC, kolla. Den gröna. Pinfoil-chic. Oh, wow. Den här då, har vi till djupt. Oh, wow. Sen såg man ju. Så mycket färg. Oh, baby. Oj, den var cool. Man tar bort de här då? Ja. Vad ska jag göra den då? Nej, jag ska inte. Jag går på bal. Jag går inte på bal. Jävla. Det här är den andra. Vinka till kameran. Hallå. Nej, säger jag. Hallå. Eller hur säger de? Hallå. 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 Eller? Hallå. Hallå. Hej, hur är det med dig? Jag har så många filmer på dig. Så här, Clara. Ja, när jag sitter så här. Som en liten ärta. Ett ännu vanlig skin. Ge mig lite background. Background. Vi skiter det. Ja, det är det. Så du längst till höger. Ja. Samma som vi kommer. Coolen. Ska de lämna mig? Goodbye. Nej men. Jag kliade, jag petar inte näsan. Så jag petar med mig här så det fastnar snor över hela. Goodbye.